Vi har varit i butiken. Jag på ICA Maxi och handlat och hittat lite nyheter. Ja, Estrella har släppt tre nyheter och de ska ju testas, så är det bara. Så vi ska kolla här. Ostringarna. De kostar 26,95. Den kan vi se här. Där har vi då cream cheese. 29,50. Och sen har vi då ostcrunch. Det är någon summer edition sådär. 24,95. Vi sätter väl igång och smakar av. Vilken är goda? Sen vi rankar dem genom betyg. Och så, var ska vi börja? Vi börjar med cream cheese, onion. Vi öppnar, vi tittar, vi plockar ut och smakar. Ja, de ser ut så här va. Det står att de har krispgaranti. Ja, det har de. Det finrifflade potatischips med smak av färsk ost och lök. Men de här är faktiskt riktigt goda. Estrella, ni har faktiskt lyckats med de här. Ja, inte mycket för chips med löksmak sådär annars. Men de här var riktigt trevliga. Jag tror banne mig ha en bit till. gram, det är en stor påse. Vi ska ge den ett betyg också. En på en 10-skalig skala. Någonstans en åtta kan jag tänka mig att ge den här. Den är värd pengarna. Man kan köpa den igen. Det är mycket med ost. Vi tar väl den här lille. Det är då cheddar med lite rödlök och så. Extra krispiga. Det finns nog krispgaranti på den här också. Luktar trevligt. 200 gram i påsen på. Typ så ser det ut. Vi tar ut ett litet gäng och tittar på dem. För mig är de här helt för hårda. Extra knapriga står det. Lite för hårda. Men smaken är det inget fel på. Den här får faktiskt ett lägre betyg än chipsen. Det är för att de är för hårda. Tyvärr en sjua. Men ack, man kan köpa den igen utan problem. Det här blir extra trevligt att testa. Schyssta snack. Så, nu har det gått lite för långt där med att man ska vara schysst på allting. Estrellas ostringar, extra krispiga chili cheese. Är det någon hetta i dem? Ja, det får vi reda på alldeles strax. Den luktar väldigt trevligt. Vi tittar i den. Och så plockar vi några ringar. Och så smakar av såklart. Trevliga. Man känner chilihettan lite grann. Lite grann sticker på sidan på tungan.
De är inte för hårda. De är precis lagom. De är lite krispiga. Så ja, köper dem igen. Ja, självklart kan man göra det alltså. Utan större problem om man är sugen på dem. Men ska vi ge dem ett betyg? Ja, självklart ska vi det. Ja, det får inte mer 7,5 av mig. Jag är ingen sån här större hejare av att äta grejer som smakar chili. Det funkar. Jag ska till rätt tillfälle jag vill ha det. Men inte mer än så alltså. Det är väldigt högt betyg ändå alltså. Jag vill inte sänka det mer än så här. Så ja, värd pengarna självklart. Det är en smaksak. Väldigt god ostsmak är det. Smakar ost och chili. Så jag säger bara, vill ni testa, spring till butiken. Nej, vi behöver inte springa. Ni kan gå lugnt alltså, det finns säkert kvar. Men ni får nog alltid leta upp en lite större varuhus än en supermarket eller något sånt där. Det blir Ica Maxi man hittar det här på. Jag blev så förvånad att hitta 3 stycken nyheter man hade bunkrat upp lite så där avsides. Så det är klart man köper. Så tack en gång för att ni kollar på min kanal. Jag hoppas verkligen jag gör idag på ett eller annat vis inspirerat att testa en väldigt nytt snacks. Ja, 2024 är här nu. Så ses vi i ett kommande klipp, får ni ha det. Tja!